Hej! Är det någon mjölk hemma? Både denna oerhörda passion och så fanns det ju ett fullständigt vitglödgande hat. Jag har ju aldrig hatat någon människa i mitt liv så mycket som jag hatar honom. Ingen skulle veta att han hade lite problem med spriten. Och bakom här, när intresset för att börja tvätta kommer. Helt plötsligt vart han sugen på att tvätta och greja här. Ja. Jag saknar honom ofta. Inte ett ögonblick har jag önskat honom tillbaka. Om medberoende i Djävulsdansen, tisdag etan. Om man ständigt känner att man är otillräcklig och att tiden helt enkelt inte räcker till, då kan det vara dags att se över vad man kan göra för att få vardagen att funka. Tidsjakten fortsätter.